Den botfärdiga Magdalena har länge funnits i museets samlingar, men har först nu blivit uppmärksammad. En anledning var att den doldes under tjocka lager av smuts och gulnad fernissa. Ett annat skäl är ny kunskap om den grupp målare som konstnären tillhörde. Länge var han bara känd som Secco del Caravaggio, elev till den store mästaren Caravaggio. Nu vet vi att hans namn var Francesco Boneri. Francesco Boneri levde i Rom vid 1600-talets början. Den botfärdiga Magdalena är troligen målad för en privat beställare. Den kom till Sverige 1804 genom ett statsköp från den romerske konsthandlaren Nicola Martelli. Under många år hängde den som en deposition från Nationalmuseum på Kalmar slott. I samband med ett forskningsprojekt kring museets samling av italiensk måleri undersöktes denna målerikonservator Britta Nilsson. Målningen visade sig vara av hög konstnärlig kvalitet. Den är utförd på en grov linneduk som preparerats med en rödaktig grundering. Konstnären la därefter på ett tunt, mörkbrunt skikt över hela ytan innan han målade figuren. Det underliggande färgskiktet användes för att förstärka kontrasterna mellan ljus och mörker. Tunt målade, halvt genomskinliga skuggade partier ställs mot täckande pastosa delar av färgskiktet. Exempel på det senare är hudfärgen som innehåller mycket blyvitt. Konstnären gjorde sin egen oljefärg genom att blanda pulveriserade pigment med linolja. Till Maria Magdalenas bruna mantel har han använt sig av organiska jordfärger, såsom ockra eller brun umbra. Ärmen på hennes blå klänning är målad i azurit, ett mineralpigment som i tiden brutits ned och förlorat sin ursprungliga intensitet. Hudfärgen är förhållandevis tjockt målad, med tydliga penseldrag i de mest pastosa delarna. Ansiktets detaljer är förvånansvärt väl bevarade. Detta gäller till exempel den röda färgen på läpparna och på kinderna. I håret syns tunna penseldrag som understryker lockarnas fall. När konserveringen av målningen påbörjades avlägsnade jag först smutsen på ytan med destillerat vatten. Då blev resningarna i originalfärgskiktet och små färgbortfall synliga. Detta gällde särskilt de bruna jordfärgerna i manteln. Färgskiktet stabiliserade jag genom att fästa den lösa färgen med störlim och värmespatel. Först därefter kunde den kraftigt gulnade fernissan avlägsnas millimeter för millimeter. Till detta använde jag lösningsmedel som inte påverkar målningens originalfärg. Oljemålningar som är över 400 år gamla är förhållandevis robusta och tål relativt starka lösningsmedel. Även äldre missfärgade övermålningar togs bort. Jag skrapade bort rester av smuts och fernissa ur fördjupningar i färgskiktet med hjälp av skalpell. De knappnålstora färgbortfallen kittade och retuscherade jag så att de inte längre var synliga för blotta ögat. Till retuscherna använde jag vattenbaserade akvarellfärger som vid behov kan avlägsnas utan att riskera att skada originalfärgskiktet. Efter 200 timmars konservering kan vi på nytt njuta av de många utsökta detaljerna i målningen. Nu kan vi åter se helgonets känsligt målade hud och hennes nästan genomskinliga tårar. I den lilla glasflaskan speglas ljuset från ateljéfönstret. Ett mästerverk har återupptäckts.